Där gick startskottet. De samlas på gemensam bana direkt och börjar ta sig framåt mot första hindret i utgången på kurvan. En rosa klädd tjej tar täten. Vi ser om hindren går bra här för alla. Jajamensan, alla tog sig över på ett strålande sätt. Kommer nu in mot andra hindret. Fortfarande en rosa tjej och följs av en vitklädd tjej. Nu börjar vi närma oss vattengraven. På första tog sig över galant. Övriga grupp har också det här väldigt fint. Vi har en hård duell om första och andra platserna. Vi ska leta efter numret nu på tröjan. Det är 676. Lina Orosell följt av 724. Saga Fältenhag. Här blir det en spurt. Vi tror att 642 Kajsa Söderström lyckas knipa tredje platsen. Vi har en preliminär vinnartid på 1:19:79. Bra jobbat allihopa. 400.